Hi everyone, good morning. How are you today? I would like to practice for my presentation on my project in the course that I'm taking in Umeå universitet. The course is the Swedish name is psykiatri, barn- och ungdomspsykiatri, trauma, ångest och depression. Or in English, it is psychiatry of adolescents and children, the trauma, anxiety, and depression. My presentation is in Swedish because I'm going to do the presentation at the Umeå University in Swedish. Let me share with you my screen. Hej allihopa! Idag ska jag berätta om paniksyndrom, sociala och psykologiska uppkomstfaktorer av paniksyndrom. Jag heter Bertie Soardi. Ni är varmt välkomna att lyssna på min presentation. Paniksyndrom kan hända till vem som helst, oavsett ålder. Däremot finns det en forskningsgap i paniksyndrom. Det finns inte så många artiklar om paniksyndrom. Syfte och frågeställning. Syftet med studien är att undersöka sociala och psykologiska förekomster av paniksyndrom. Frågeställning. Vad är sociala och psykologiska uppkomstfaktorer av paniksyndrom? Sociala faktorer menas till exempel separationsångest, och psykologiska uppkomstfaktorer som jag vill ta reda på är om ACE, Adverse Childhood Experience på engelska. Bakgrund. Enligt SF-BUP, Sveriges förening för barn- och ungdomspsykiatri, är paniksyndrom en ångestreaktion som leder till olika kroppsliga symptom. Det innebär återkommande oväntade panikattacker. Det finns två olika faktorer. Här ska jag berätta om uppkomstfaktorer av paniksyndrom, sociala faktorer och psykologiska faktorer som handlar här. Det finns även olika psykologiska faktorer, så jag vill bara ta en faktor här. Det är ACE, Adverse Childhood Experience. I den här sliden ska jag bara berätta om psykologiska uppkomstfaktorer först, som handlar om ACE. I den nästa slide ska jag berätta om sociala faktorer. Som ni ser här på högersidan finns en olika approach. Definition av ACE, eller ACE-begreppet. Vad är ACE? Adverse Childhood Experience. Det innebär olika upplevelser såsom en exponering till någonting som är farligt, toxin, någon begränsning med nutrition eller våldsam, även krig, exponering till krig, begränsning med familjeresurser och även begränsning eller att barn inte har bra stöd, positivt stöd från föräldrar. Då är det S-begreppet. Ni ser här på högersidan att det finns två olika modeller för ACE. Den första modellen är att lumping approach. Man ser här att det finns olika faktorer, olika adversity som barn upplever.
Till exempel våldsam, emotionellt våld, domestic violence, sexual våld, institutionalisering eller våld av samhället. Man saknar av mat, emotionell försummelse och även physical försummelse. Och dessa faktorer är i det räknas som en adversity. Så olika faktorer som ingår i en adversity eller typ negativ sak kan leda till negativa resultat. Det här heter lumping approach. Den andra approach heter splitting approach. Som ni ser här på bilden, i splitting approach splittar man trätt och deprivation. Till exempel här i trätt circle kan vi se physical abuse, våld, våld från samhället eller familjevåld eller sexvåld eller emotionell våld, då är det en trätt. Dessa saker som ingår i trätt leder till negativa resultat, till särskilda kategorier. Här finns det en andra cirkel som heter deprivation, att man saknar någonting. Till exempel försummelse, barn saknar mat, emotionell försummelse, institutionalisering, barn lever i en inte så bra situation. Som till exempel familj har inte så många pengar, så man hamnas i en inte bra situation, poverty. Då är det deprivation. Det leder till negativa resultat, till särskilda event. Så här kan ni kolla, det är bara olika approach till ACE, Adverse Childhood Experience. Enligt en artikel som jag hittar som skrevs av Chang och sina kollegor finns det en mild till medium koppling mellan ACE, Adverse Childhood Experience, till paniksyndrom. Enligt dem är paniksyndrom en av olika faktorer som kan leda till att människor har en paniksyndrom. Sociala faktorer. En exempel av sociala faktorer är separationsångest. Vad är separationsångest? Det är en persistent, excessiv och liksom utveckling som inte är så normalt i barns ålder. Att barn har ångest när de ska bli separeras från deras föräldrar. Till exempel när barn går till dagis eller skolan, eller när barn vill stanna en natt hos kanske kompisar, då blir barn lite rädda och de har ångest, de vill inte att deras föräldrar lämnar dem. Och, det är normalt, men om det är också, det finns olika åldrar. Så det här social separationsångest är om den separationsångest händer när barn inte borde ha en sån ångest i det speciellt ålder. Här kan vi se en metaanalys av barns separationsångest. Så här kan ni se att metaanalysis av studien för att undersöka en koppling mellan barns separationsångest och
olika ångest här. Det finns en koppling mellan barns separationångest med olika ångest, till exempel paniksyndrom, andra ångestsyndrom i generellt och även en jättestor depressiv syndrom och substance use disorder, problem med substance. Det här är en artikel om det. Och vad är resultatet då? Resultatet av den här analysen från en artikel som jag hittar är att barn som har historia av separationsångest har mer paniksyndrom. De kan uppleva mer paniksyndrom. De har 6 gånger möjlighet att ha paniksyndrom jämfört med de andra barn som inte har separationsångest när de var små. När barn har en historia av separationsångest så kan det leda till en större risk av separationsångest och andra ångest. Förekomster. I alla fall, varför får man panikångest? Ibland kan det hända att man bara har ångest på grund av det har varit stressigt, eller man slappnar av efter stress en tid, så då kan man uppleva en ångest. Man har ätit eller sovit dåligt en tid. Man har tidigare haft panikattackupplevelsen. Då blir man rädda. Man har en sån rädsla att det ska hända igen. Ibland vet vi inte varför får vi en panikångest. Nu går vi vidare till vanliga kroppsliga symptom vid en panikattack eller paniksyndrom. Här kan ni se i bilden att några symptom är till exempel hjärtklappning, känsla av tappa andan, illamående, svaghetskänsla, katastroftankar. De tänker att de kommer att dö. Man kan ha en rädsla, oro för framtida attacker. Det kan leda till undvikande beteende. Då har man i sin tur här leder till agorafobi. Man blir rädd att vara i ovänlig plats med mycket folk. Prevalens. Var prevalens enligt SF-BUP? Enligt SF-BUP börjar paniksyndrom vanligen under tonåren och är ovanligare hos yngre barn. Årsprevalens hos tonåringar är 2-3% och hos barn är 0,4%. Det är inte så hög. Hur är det med prevalens enligt DSM-4? Som ni ser här i tabell 1 är det metaanalys av förekomst av ångeststörningar enligt DSM-4 hos barn i åldern 5-12 år. Tabellen bevisar att paniksyndrom inte är så vanligt hos barn 5-12 år. Medel här kan ni se att det är bara 1,5 jämfört med andra ångeststörningar, till exempel någon ångeststörning medel är 12,3, specifik fobi medel är 6,7 och separationsångest är 3,9. Samsjuklighet vid ångestsyndrom.
Samsjuklighet vid ångestsyndrom är vanligt och förekommer i upp till 60-70% av fallen enligt SF-BUB. Här är psykiatriska tillstånd som kan förekomma samtidigt med ångestsyndrom. Till exempel ADHD, depression, tvångssyndrom, autism, bipolärt syndrom, psykotiskt syndrom, ätstörning, trotssyndrom, missbruk och PTSD. Andra tillstånd med liknande symptom enligt SF-BUP är till exempel ADHD, där rastlöshet och ouppmärksamhet som bottnar i ångesttillstånd behöver särskiljas. Missbruk, där det kan vara svårt att skilja på ångesttillstånd utlöst av substanser eller abstinens av dessa från primärt ångestsyndrom. Autism-spektrumtillstånd med obehag för sociala situationer på grund av brister i social förståelse. Inlärningssvårigheter med oro kring skolprestationer. Mani med rastlöshet, lätt distraherbarhet, irritabilitet och sömnstörning. Sammanfattning. Paniksyndrom är ovanligt hos yngre barn, utan barn har andra olika ångeststörningar. Detta kan kanske beroende på att barn har mer fokus på anknytning med föräldrafigur. Då har föräldrar barn som har separationsångest än paniksyndrom. ACE är psykologiska faktorer som kan härleda till paniksyndrom innebär inte att alla barn som upplever ACE ska ha paniksyndrom. Separationsångest är det bara en faktor. Det finns också olika andra faktorer. Det är olika andra faktorer, till exempel miljö, friskfaktorer. Kan föräldrar och familj bli en friskfaktor eller en riskfaktor? Det här är olika. Metoddiskussion, den här studien har tidsbegränsat studie, så jag har inte så mycket tid att ta reda på olika faktorer. I framtiden kan jag kanske kolla på andra sociala faktorer, till exempel kultur, olika kulturer gällande psykologiska samt sociala faktorer. Socialsystem och stöd, till exempel skillnaden mellan socialsystem och stöd i asiatiska länder och i Sverige. Kultur, socialsystem och stöd kan påverka hur barn kan ha ACE, paniksyndrom och separationsångest. Till exempel i Sverige har vi ett jättebra system. Föräldrar har mammaledig och pappaledig, så båda har mammaledig och pappaledig. I andra länder, till exempel i Indonesien, där jag är född, finns det inte en sån. Mammor har bara ledig till exempel några månader, inte ett helt år, inte hela året. Det finns ingen pappaledig i Indonesien. I Australien finns det en bra mammaledighetssystem, men det finns inte pappaledighet i Australien. Stöd för barn som upplever paniksyndrom, det kan också ha en bra, det kan vara bra att undersöka det i framtida studier. Gruppfrågeställning. Vi kan diskutera det i gruppen symptom. Hur är er upplevelse? Har ni upplevt dessa symptomer som jag visade i PowerPoint slides? Varför tror ni att ni upplevde det?
Här är referenser för min presentation och min grupp, min projekt. Tusen tack att ni lyssnar på min presentationsövning. Hoppas att ni lärde er någonting. Tusen tack, ha en bra dag!